Ja, men skogen kommer naturligare när det är ett frö som kommer på backen mot för en plant. Kommer den fel, då kan den växa fel, så den kommer växa upp snett. Ett tallfrö som kommer på backen så här, det växer upp som naturligt. Som ett frö som har ramlat av ett träd till exempel. Jag heter Lars Strömberg och vi är i Vallsta i Hälsingland och vi är markbereder. Markberedning kan man ju köra från slutet av april till november beroende på när vintern kommer och tjälen. Kommer vintern tidigt, alltså det fryser för tidigt, så blir det stopp tidigare. Men annars så går det att köra november ut för det mesta. På vintern när var markberedet färdigt så plockar vi av markberedningsaggregatet och sätter tillbaka virkesgrinden och bankarna. Då kör vi virkeskoter med det. På våren då blir det samma process. Ta av det och sätter på markberedarna. Ja, det är en ekologisk skotare, en 594 som är ombyggd med en bräcke markberedare på. Det är två tallrikar som snurrar på armarna bakom traktorn som river bort mossan och sen släpper ut frön mitt i halvspåret. Ja, men det blir ju två arbetsmoment. Ett, det är planterat och klart direkt. Liksom. Men att du ska ha en manuell plantör som går efter och sätter plant. Det här blir ju billigare. Jag har inte kört någon nyare ekolog förr, men det är en grym skillnad mot för gamla ekologer vi körde.